Hej allesammans, varmt till ett video. Idag kör vi FIFA igen. Och idag är vårt största mål att fortsätta komma vidare med Thiago Mendes footmaskort. Jag spelar faktiskt en match precis, en skådbältesmatch. Vi ska spela till en skådbältesmatch så vi klarar av den här. Även börja lite på rivals-sektionerna i hela det här. Sen finns det lite såhär Totti-nomineringar och massa sånt där. Jag har inte varit inne så mycket. Här står det ju, var med och rösta fram Totti på EA.com. Vi kan säkert göra det någon annan gång eller något sånt där. Men just nu så där är mitt lag som jag byggde upp i förra videon. Så där. Så jag tänker att vi egentligen bara hoppar in i match direkt i en squad battles match. För att få det avstökat att vi köper världsklass. Man behöver köpa minst proffs med vårt sådär franska lag. Och få ta en vinst helt enkelt. Det är väl inget sådär jättebra lag. Jag bara byggde upp det i förra videon. Så där. I alla fall nu ska vi försöka ta en vinst. Vilket är ganska lätt. Jag brukar alltid vinna i squad battles. Han är Onyekuru. Han är kung, helt ärligt. Ja, 1-0. Alltså det har gått 4 minuter. Det är inte så kul att kolla på den här skottbladsmatchen. Så jag tänker att jag tar med några mål och kanske de gör mål. Eller datorn då, får vi kalla honom. Vi får kalla honom datorn. Eller Bob, han vet Bob. Den här datorn vi möter. Ja, det är inte jättekul att spela skottbladet, men vi måste få det gjort helt enkelt. Så vi kör över den här matchen ganska snabbt. Som jag har på lån. Jag ser han i mitten, men han är offside tror jag. Ja, 2-0. Alltså nej. Det är så kul att spela här. 210 minuter. Memphis Depay sätter i sen. Aouar 3-0. Cavani assist. Ett sweaty goal. Oh. Kom igen Depay. Vad säger Cavani? Jag orkar inte. Ja, 4-0 efter 24 minuter. Cavani sitter lite än så länge i Cavani, men efter match kan man ju lugnt säga. Ja, nu får ni se nästa mål. Hittar den ytan och det är clearat. Där har vi mål. Sådär ja, 5-0. 56 minuter. Det har inte varit så många mål nu senaste. Men helt enkelt, jag bryr mig inte. Jag vill bara få den här matchen överstökat. Ja, sådär ja, 6-0. Cavani sätter i den. Domaren blåser på och matchen orkar inte mer. Tack så mycket. Och vi tar en vinst. 6-0. Inte så mycket bättre. Undrar om det ska bli matchvinnare. Det är ändå intressant att kolla. Det blir nog Cavani tror jag. Nej, Depay. Hur många mål är det? 3 mål. En assist. Sådär, nu har vi klarat av denna målsättningen. Sådär, nu har vi klarat av första. Vi får även ett guldpaket premium som vi kommer att ta öppna nu. Sen hoppar vi in i en rivals match. Vi ska försöka klara av den här. Då får vi en lånspelare över honom. Och sen kör vi de här i samma då. Men vi kommer att köra en rivals match tror jag. Det är väl det vi kör. Vi kör inte så mycket mer. Kan jag vara så säker på. Och wow, väldigt snygg animation på det här packet skulle jag verkligen säga. Vi får ingenting kul. Det var så här julgran och massa konstigt roligt shit. Pachacho, Pachacho. Det måste ju vara det bästa namnet i hela FIFA. Pachacho, han är riktig kung. Ja, förra videon köpte vi in Douglas Costa som är brasilianare. Så vi kan göra assist med han. Alla har bra kondition. Vi kör helt enkelt. Nu är vi inte inne på rivals men... Så fort matchen börjar kommer vi ta och byta in Depay. För att vi vill göra mål och... Depay ska in. För vi vill gärna göra mål med en fransk spelare. Så vi byter in namn åt en Insigne. Så vi klarar av den målsättningen. Sen är det ju 28 mål med mittfältare. Och så Allan kommer vara ganska mycket. Vi försöker jobba med han för han ska göra assist. För han är brasse och så. Och så får vi göra mål med han och assist. Det hade varit väldigt trevligt. Sådär. Ett decent Premier League-lag. Bättre än vad jag mötte i förra videon. Cissoko. Ndombele, Firmino. Det är sin Premier League-lag, det är det verkligen. Kom i hörnor, han lägger ju alltid en pass ner. Det är offside domaren. Bra Chesney. Och det, jag tror det var dumma med hans lag. Bara täck den. Oh my god, han kör upp den i krysset. Han bara bombar upp den, vem var det? Var det Chesney? Nej, vem är det? Är det Ndombele? Ja, det var det. Okej, det var ganska snyggt, det ska jag igen. Kommer jag kolla då? Ah, jag gillar när han överlappar. Det har kommit ett hål i försvaret. Det är ju som att ha tre i försvaret då. Ser du? Kommer de här på anfall när Cuadrado inte har... Nej, det är inte bra det här i... Oh. Jag tycker, alltså, vi får typ sätta Cuadrado på stanna i backlinjen. Vi får göra det direkt. För du vet, nej, det är för farligt att han överlappar. Vi får göra det helt ärligt direkt. För när han överlappar, då kommer det... För jag vet inte vad jag ska säga. Vi kör stanna i försvar vid anfall nu.
Vi får se om vi kan komma på något bättre. För det är för farligt när han överlappar, för då kan vi, då får vi tre försvaret. Ja, för Alexander håller sig ganska bak. Vi får se lite hur vi gör med det där, om han verkligen är en så där bra högerback eller så. Men vi får se. Men nu är han 2-0. Det är inte alls bra. Ja, jag vet bara inte. Bra. Bra där, så ja. Kom igen. Kom igen nu. Kom igen. Nej, vad dålig passning. Nej! Att den kommer bakom honom. Den skulle ju komma fram. Åh, nej, han skulle bara kunna lägga dit den. Bra, Cuadrado. Nej, det där är så otur. Jo, nu känner jag att Cuadrado, eller att han spelar rätt, han där snubben på vänsterkanten. Eller på högerkanten i game då. Kosta heter han. Defensiv central mittfältare. Ser du, han är beast. Och han har bra passningar också. Riktigt bra passningar. Kommer skottet, klipp till den. Alla, så ja, alla. Bra, nu vet jag, nu gjorde vi mål med Brasse också. Det är otroligt härligt. Allan klipper dit den. Nu pausar jag, men ja, vi har rätt på alla positioner. Allan sätter dit den otroligt fint. This is Reflex IT, heter han. Han måste vi söka upp efter videon. Eller efter typ halvtid eller något. Vänta, this is Reflex YouTube tror han heter. Nu måste vi fokusera på spelet, inte ens användarnamn. Så ja, även mål med Depay. Otroligt fint. Fint förspel av Balotelli där. Som har kubbat förbi. Lägger inte en Depay PC i öronen. Han kanske öronvax, man vet ju inte. Lite snuskigt han får det på vantarna då. Det vet man inte. Så han på sig dem nästa match. Jag kanske inte tvättar dem. Ja. Då är vi klart av den målsättningen också. Jag tror det var att man måste vinna också. Så det är lite oklart. Men då ska vi vinna. Så är det bara. Stå alla. Ni kan gärna göra lite mål. Bra passning. Kan jag Sterling. Och han är så snabb. Och sådär ja, vi har vänt det. Otroligt fint förspel igen där av Sterling. Balotelli har fastnat i målen, han blev så glad. Så han ser ut som han nästan pissar där lite. Eller nej, det gör det inte, men han står i målet. Lite oklart varför. Någon bugg sådär. Vi har hämtat det, nu tror jag han är arg. Han är This is Reflex YouTube. Flex med 2 X. Ja. Oh, bra, kom igen Balotelli. Jag ser att han kommer. Spel här med den. Bra, så lugnt. Åh, bra skott. Okej, oh. Jo, det är straff. Det är straff. Okej, vi tar den här med Dudas Costa tror jag. Eller med Allan. Vi behöver ju brassar. Mål med brassar. Vi lägger den i vänster hörnet. Swiftar vi till höger hörnet. Ja, sådär. Iskallt. Det var inte iskallt. Men det var bra. Det var det. Så där ja, Douglas Costa sätter dit straffen. Nu har vi det här, 4-2. Det såg ut som 6-2 där, men det stod 4-2. Jag vet inte vad jag inbillar mig. Vi försöker göra lite så här genomskära med mittfältare eller något. Genomskära, typ så här, assist med genomskära typ också. Vi får öva på det och få in det också. Nu gör vi det nu. Ja, det där var en genomskära. Jag är rätt så säker på. Och det var mål. Otroligt bra, 5-2, jag borde bli glad. Jag tror det var en genomskärare, inte helt säker. Jag klickade på trekantknappen. Jag tror den gör så att man får genomskära. Jag kan helt fel. Jag tror det är det, för passningen blir lite mer så här hård. Och lite så jag brukar göra när det är långa passningar. Ja, ni borde fatta om ni spelar på PS4. Oh my god. Men vi kan ju fortfarande tappa det. Oh shit domaren, bara ut med han. Det där var sjukt fult, va? Han dödade mig. Det där tycker jag ska vara rött kort. Jag kanske är helt fel, men det tycker jag verkligen. Åh, bara för att irritera han. Det där är så fint. Så här, lite så här powerwalk förbi backen. Lite långsamt gående Depay som bara kör dit en sweat. Åh, nu ska han veta det. Ridgeskytta hoppas vi. Nej, han ridgeskyttar inte. Han fortsätter spela. Okej, det är ju lite positivt och negativt. För vi vill ju att han ragequittar så vi blir klara med videon. Och att vi slipper spela den här matchen så vi vinner. Men det är alltid kul att spela lite till. Det är alltid trevligt. Kan vi ju fortsätta bygga på vårt... vad ser man? Åh, den är perfekt boll. Du har skottat, kolla på isen nu. Kom igen, bara spring förbi nu. Vi måste ju lägga en assist med en brassa också. Så får vi det överstökat. Det gjorde vi där. Nu känner jag att han börjar bli lite trött. Han börjar bli lite arg. Depay, han petar sig i öronen igen. Gör han det på riktigt?
Eller har han bara så här? Eller gör han så här och bara geggar in sig? Nej, det där var lite förlåt. Det var lite snuskigt. Förlåt mig. Nej, förlåt. Nu. Nu är matchen slut, eller? Ja. Och vi tar en vinst. Det är ju härligt. 7-2. Faktiskt väldigt bra spelat med, ska jag säga. För att vara mig då. Balotelli får 10,0. 3 mål. 1 assist. Depay får 2 mål. 2 assister. Douglas Costa med 1 assist. Och 1 mål på Allan. 1 mål på Douglas Costa. Bra spelat. Alltså, vi hade ju bra betyg på alla. Det var väl Alessandro jag ser det här. Han hade 7,5. Men. Okej. Vi fick den här då. Så vi får en lånspelare på Thiago Mendes. Vilket är alltid trevligt. Kan vi testa han? Men Brasse då, vi kan ju ha han. Sen ska vi se, vi har väl fått en Jebabin. Oj, nu får vi en lånspelare av han här också. Det är alltid trevligt. Vad var det då? Gör mål rivals eller något var det. Okej, det är alltid kul. Om vi har tid kanske vi kan göra han också, vi får se. Men nu fokuserar vi på Thiago Mendes. Vi ska göra 4 mål till med mittfältare i nästa video, eller off cam. Vi ska göra mål och slå målgivande passningar i 3 matcher till. Det klarar vi i denna videon. Och sen ska vi slå 2 mål. Den här är nog tuffast tror jag. Slå minst 2 målgivande genomskärare. I 3 separata rivals. Gjorde vi inte det idag? Eller vi kanske aldrig gjorde det. Och i alla fall. Vi har även 56 000 coins nu. Efter att vi hade sålt. Nu får vi ett pack också. Det kan vi alltid hämta. Det ser alltså. Jag är på nivå 17. Vet du hur dåligt det är? Jag har inte spelat någonting alls. Förra säsongen kom jag hit tror jag. Nivå 28 eller nivå 27. Nu är jag på nivå 17. Säsongen tar slut alldeles snart. Vi får se lite. Jag tror jag kommer grinda lite mer nästa säsong. Nu får vi ju ett sånt här paket. De är ändå. Jag tror det är 25 kovack till och med. Okej, den där animationen är riktigt snygg. Jag älskar den animationen. Animationen. Vi får ingenting bra här. Kan jag få en rolig nisse då? Nej. Och med starka nissen. Han är stark. Det är inte jag. Ja. Nej men, hejdå.